Varberg hörna. Nickas undan. Bra gjort av Nilsson. Kommer bollen in på samma yta och då är det mål. 1-0 för Varberg. Men det är David Johannesson som är sist på bollen. Ja, det var farligt i första läget. Och då blir det ännu farligare här. Nilsson nickar undan först och sen kommer bollen in på samma ställe. Ja, man vill ha det till hands på Johannesson då. Ja, det är ju frågan det. Ja, det ser ju från den vinkeln oerhört misstänksamt ut.